Välkomna med igen och jag måste säga att vi fick lite dåliga nyheter här just det vill säga Mauno är det där sjuk. Han fick cancer i levern för att han hade druckit så mycket. Men han har ju inte druckit något i det här spelet men han började spela med massiv alkoholtolerans vilket betyder att han hade njutit en del före han kraschade. Och nu verkar det som att inte enklare än att han faktiskt har då blivit riktigt sjuk. Och jag undrar just hur länge det tar att hoppas att vi kommer att behöva byta hans lever i något skede. Det kommer bara bli värre och värre. Och det är ju någonting som vi måste göra någonting åt i något skede. Vänta nu lite. Patient 2 där. Se om vi sätter det där sådär. Hur det påverkar saker och ting. Sådär. Man ska kunna få... Vem är det som var vår andra läkare? Inte du. Men... Antso. Okej, kanske han fick någon behandling, jag vet inte. Walter fick matförgiftning eftersom... Hur är det med dig? Okej. Annars mår det bra, men... Inte det ena där. Hur är det med våra saker här? Ingen som vågade för Mauno har haft bråttom där. Jag undrar om vi ska kunna ta och... Jo, jag tror vi gör så här. Until you have... vi tar... 50. Och när det går under... 15 så får ni börja igen. Okej. Okay. Det gör att folk kommer att... Aha. Kom igen, hår. Okej, helt okej. Nåja. Det där som jag gjorde nu kommer att göra det att de kommer att sluta laga mat just nu eftersom vi har så mycket mat. Och kanske fokusera sig. Kan vi laga redan? Vi kan ta cook fine meals. Do until you have 20. Vi kan ta laga fine meals. Fine meals är det kiva att ha. Så eftersom vi har lite kött nu kan vi laga en fine meal så blir det nästa bättre. Okej. Okay. För fine meal behöver man alltså ha kött. Oj, nej. Hoppas faktiskt någon ska kunna städa lite där. Tror... Hur är det med de här sakerna? Nu borde vi ha någon här att städa lite mera. Kanske vi bara försöker... Okej, okay. Det börjar ju småningom bli... Vi klappat och klart här. Med de här sakerna. Ah, nu får han bort. Bra. Han tydligen stack. Heatwave. Oj nej då. Måste vi se till att folk inte får värmeslag. Och sen, cowboyhatta hjälper faktiskt det. Ska också kunna sätta in att man ska lägga dusters. Until you have... Hur varmt kommer det att bli? Det är 35 grader, det är inte så farligt ännu. Det blir hojsigt hett så då måste vi börja lägga in sådana. Sätta in mera sånt här. Kylningsaggregat. Kanske vi borde göra det bara som en... 48, det börjar bli ganska hett. Så jag tar faktiskt och sätter några sådana här. Coolers hit. Så här i varannat rum och så tar jag och lägger en vent däremellan de här andra rummen. Sådär. Som borde hjälpa till att få den där. Och sen om jag lagar det här till ett inomhusområde senare. Så nu har jag redan ett par saker som gör så att det kommer värme in i det. Det kan bli riktigt, riktigt bra det. Major break risk, nej hjälp. Vad är det Antso? Antso, vad fel hos dig?
Ej betalt tv. Ja, nu är det dags att vi gör något åt den där saken faktiskt. Furnitur. Vad ska vi? Vi ska borde ha ett ställe där vart folk kan slå sig ner och äta. Så här. Där borde vara okej. Här har Elisabeth fått mera kläder på sig där hon har. Matförgiftning. Hur är det nu med folks moods? Oj, nej. Det är inte bra, inte bra. Hur ska vi få det här att gå vägen? Vi behöver något skoj. Just det, ja. Skojigheter. Okej. Då ska vi ta och göra några horseshoe pins här. Och... Jag har inte rum med biljardbord. Vi måste fixa biljardbordsrum snart. Men bara vi får de här... Var är han så? Han är här och tittar på kärnan. Okej, nu hoppas det gör honom gladare. Cargopods. Psychoid leaves. Okej. Nå... Först kan jag inte laga någonting av det som jag inte kan. Något sådant ännu, men nu ska vi så småningom kunna börja med lite forskning här. Faktiskt. För det behöver vi en enkel research bank. Det är bra. Bord. Nu kan folk alltså till sist äta med vid ett bord, någonting som sätter extremt mycket värde på det här spelet. Okej, hoppas det där får känna sig lite bättre. Heatwaven håller på. Det här lyckas ändå hållas något runt kylet, vilket är bra att se. Det kan vara dels för att vi har ett sånt här litet rum här som ser att när folk kommer in, att inte värmen kommer ut så lätt där. Så det där, därför hade vi en liten lufthus där. Det är en research project. Okej, då sätter vi igång. Research. Vad är det jag vill ha? Allt möjligt faktiskt. Men det där... vad skulle jag behöva? Microelectronics är alltid bra. Men... hydroponics skulle hjälpa för vintern. Men om vi faktiskt tänker att laga den där... Jo, om vi kommer att laga en sån inomhusväxtområde så kommer vi inte att behöva hydroponics. Så vad ska vi då istället av? Om vi vill komma till gum turrets. Som är microelectronics basic. Men jag vill också ha... fuses som gör att basic fuses, ja. Börja med det. Det hindrar våra batterier från att gå på chunksen vi har. Grow 3, growing 5. Det är nu tid att grow 7, så vi kommer snart att kunna börja growa hela root. Aha! Här kan vi, den som hinner kan gå åt den bitar och stå. Här har några miner som tar och minar lite mer här. Vad är det med de här ställen? Ja, där var också mer, det var jag trodde att se. Så
få lite metall därifrån. Det kommer vi att behöva säkert i framtiden. Okej. Hur är det med Mauno och hans kanser? Det var inte roligt att se det där faktiskt. Vi behöver... Ah, då betyder det förstås att vi behöver... Stable, okej. Okay, det är... Plain plus 20%. Det här betyder det att vi kommer att måste faktiskt börja tänka på att komma mot utbytesorgan, att vi kan laga syntetiska organ snabbt så att vi kan fixa vår Mauno. För vi vill inte att något ska hända till en ny del av kvartetten, vet jag. Kan vi helt enkelt ha honom att gå kaputt. Okej, men hur är det här? Det här roska skulle kunna ta få bort det sig råddigt ut där. Hur är det annars här i vår lilla bas just nu? Leffa fick. Vänta, är det någon som slåss? Det är något som heter rovdjur här, men då måste vi bara strunta i Starvation! Antsu! Starving. Är det något? Herregud. Varför är du? Vad är det med dig? Gutworms. Ja just det, var det inte någon annan som hade det också? Hoppsan. Walter, vad är det jag? Nä? Oj, en raid. Vem har det gutworms? Där. Okej, en raid. Då kommer det prepare snipers of terrorism. Vad har ni för saker? Där har vi en träklubba. Maskinpistol. Okej, nu måste vi lite ha lite taktik för att faktiskt vi har som sagt inga skjutvapen. Så det där med att... Jo, måste helt enkelt låta dem komma till oss. Var är alla just nu? Jag måste bara kolla var alla är. Att det är ingen som är ute och vandrar. Det som heter där. Okej, vi väntar på dem. Vart är ni på väg då? Också ni är dit på väg. De har inte ännu börja med någonting. Där. Det kommer att hinna springa undan hoppa senare. Blir nog desto värre. Men det kan vara lite besvärligt det här nu. Kommer inte att lägga ut några nya orders. Maskinpistol är inte alls så trevligt att se höra upp de andra sådana. Så de kommer därifrån. Då kan jag gömma mina typer här. Ja, en bra idé. No, jag tror vi sätter full fart. Det kommer bli det här första eldprovet här för våra... Okej, den börjar sin assault. Leffa. Elisabeth. Mauno. Ja, Mauno, du får klara dig. Alltså. Okej, vi får se hur det går. Kommer att hinna fram dit i tid. De kommer att vara snabbare än vi. Så det betyder att... Oj nej. Det betyder att vår plan inte fungerar så som vi hade tänkt det. Därför går du dit. Elisabeth, går du dit? Jag tror inte vi kommer att hinna dit i tid. Måste lura dem in på något sätt. Mm-hmm.
på så hur han riktigt kommer att urarta sig. Okej, de kommer upp dit och det är bra. Så det är ett rymdskepp jag ska ta. Ännu bättre de delar på sig på det där sättet, men inte så bra eftersom... Okej, låt han med klubban riktigt fara sin egen väg. Ska vi se hur det här går. Okej. Det är på väg riktigt. Okej, jag går och knackar på dörren där. Okej, vi går hit och kommer att honom gör sin grej. Och alltså... Och Walter. Oliva. Tar han där. Elisabeth kan gå hit. Okej, nu flyr han, men det ska vara jättebra att få den där missinpistolen. Vilken väg flyr du? Ditåt, vi kommer inte att få fast honom. Okej. Oj, vad har du för en pistol, Shoddy? Vad är det för folk som är bra på att skjuta? 11. Walter on ganska huisi bra. Joo. Walter for time machine pistol. Okej. No, men det gick ju vägen. Synd att vi inte fick fast den där sista, men... Mauno kan komma ut och sitta i gömstället. Nej, grisen äter vår ris. No, ne får... Leffa, kan du ta och bära bort honom till vårt roskställe? Naja. Jag vet, det är hett, men det får vi lov att klara oss med just nu. Jag kan lägga ännu en sån här hit som ska försöka hålla det där något slags mänsklig temperatur. Vi behöver ett större vi behöver ett större förvaringsutrymme. Och det kan vi fixa. Så här. Enkelt. Men. Det. Mer om det nästa gång. Nu tror jag att det här räcker för stunden. Vi har avvärt vårt första ordentliga raid. Fick en maskinpistol åt Walter. Vi har en massa sjukdom i vårt camp. Och det vi behöver faktiskt ett riktigt sjukhus för att klara oss. Vi är... Det är 48 grader varmt som bäst. Det är ännu tillräckligt varmt för att det ska... klara av att ha sån här uteväxter, men snart är det dags att börja laga oss färdiga för vintern, och det betyder det att vi kommer att bygga faktiskt vägg runt här och tak på vårt växthus, och så ska vi se om de här sakerna som nu håller på att spotta ut värmeritande, om det ger tillräckligt med värme för att värma upp det, eller om vi behöver mera värme. Det får vi se sen. Tills nästa gång. Adios.